vi en trakt som är redo för slutavverkning. Den har i princip stannat i växt och det finns en hel del rötangripna träd. Så rötan växer nog fortare än tillväxten på den här skogen. Den skulle egentligen varit avverkad för flera år sedan, men jag har väntat med det. Men frågan är om jag kan vänta mycket längre. Det är cirka 1,7 hektar, så det är ingen jättetrakt. Men som sagt, det måste ner. Jag hade tänkt vänta, jag tror att priserna skulle gå upp lite, men det verkar inte hända. Så det är nog bara att göra slag i saken.